Förra gången du var med i Mello så var ju alla deltävlingarna i Stockholm på grund av pandemin. Hur känns det att vara ute på turné och i Växjö? Ja, men det känns superspännande. Jag bara längtar till att man får göra det här inför publiken. Vad är glammigast, Hollywood eller Mello? Jag kan säga att det är lika glammigt. Hollywood är ju känt för att vara glamoröst och jag tycker att det jag har sett av Melodifestivalen är otroligt glamoröst. 2013 blev du utsedd till Sveriges bäst klädda man. Mm. Vad kommer viben vara på dina scenkläder? Förhoppningsvis så håller jag i samma ton, inte samma kläder, men en tillräckligt stilig ton för att, vem vet, bäst klädda man 2025 eller 2024.